Hej allesammans, äntligen är 24 beauty surprises ifrån H&M Beauty här. Den här brukar vara så bra, de två sista åren så har det här varit typ den bästa budgetkalendern liksom för alla åldrar. Den brukar vara kanon med kanonkvalitet. Och den kostar 299 kronor och jag har köpt två för att en utav er kan vinna. En utav dem. Nere i beskrivningen finns det instruktioner hur du kan vinna en sån här. Och I'm very excited. Låt oss hoppa in i den här. Jag har redan öppnat den andra H&M Beauty-kalendern som är en bath och body. Jag kommer länka den här nere, men det är liksom en med badbomber och tvålar och sånt liksom. Och det här är alltså sminkkalendern. Och som sagt, de två sista åren så har det varit två av mina favoriter. Eller alltså, de har varit kanonbra två år i rad. Så jag ska knyta bak den här lilla snöret, annars kommer jag att bli tokig. Och sen så kör vi, 'cause I'm excited. Och som sagt, jag har en helt inplastad och redo här till en av er att vinna. Till den här behöver jag också en styck pincett. Låt oss börja med lucka nummer ett. I lucka nummer ett så har vi fått en ögonskugga. Nu ska vi se. Det är ett glitter och det är, nej det är nog, det är ett glitter. Det här är ett pressat glitter, de här brukar vara jättefina. Jag antar att de kör på samma stuk som tidigare år. Super super fina. Pressat glitter, du behöver inget lim, ingenting, utan du kan bara pressa på. Jag har flera sådana här i min kollektion, I absolutely love them. Det brukar finnas att köpa separat också, om man är sugen på att bara köpa dem liksom. Det kommer finnas en reklamlänk till den här nedanför videon, om ni är sugna på att handla, eller någonting annat ifrån H&M. Oavsett vad ni handlar på reklamlänkarna så kan ni gå vidare en sån och handla. Lucka nummer två. Glitter eyeliner. De här är också helt fantastiska. Och jag älskar storleken på de här. Jag vet att det kommer kännas som att de är plutti plutti, men kvaliteten är fantastisk. Och ärligt talat, hur mycket, oh det här var ju ett lipgloss. Never mind. Men oavsett hur mycket går det igenom typ en glitter eyeliner eller ett så. Det här är alltså ett lipgloss, ett ljusrosa lipgloss, supergulligt. Men när eyeliner och sånt brukar det vara lite i den här storleken. Och du kommer inte gå igenom en stor, mycket tveksamt. Kul! Lipgloss. Lucka nummer tre. Vi har en stick highlighter för jag. Det här är deras highlighter stick. Och det ser ut att vara en, champagne peach highlighter. Den här var jättefin, den här tror jag att jag ska spara för eget bruk. Jag älskar krämprodukter, det vet ni om ni följer mig vanligtvis och inte bara för kalendrarna. Jag älskar krämprodukter, tycker att det sitter fint, tycker att det är lätt att blända. Ja, jag gillar allting med det att göra. Och det här är alltså ett highlighter stick. Gud vad sliter min ögon, sminket börjar se ut, jag har varit iväg ganska många timmar idag. So I guess I wasn't careful enough. Lucka nummer fyra. Där har vi lipstick, vi har ett mini lipstick, det står bara lipstick och det är en fin rosa eller mauve. Hade passat väldigt fint till den här sminkningen, lite kallare, lite härlig. Inte supermörk, inte superljus. Definitivt en fin rosa, den här typen av läppstift tycker jag jättemycket om. Jag har ett här, nu ska vi se, som är lite i samma ton, lite ljusare, som jag älskar. Och Mellow Mauve som jag har haft på mig idag, jag tror inte att det är det jag har nu, men jag har haft den under dagen idag. Den är också så här nude på mig, alltså nude, lite kallare, so thick. Lucka nummer fem. Där har vi glitter eyeliner, eller mascaran. Det är alltså en, jag kan inte se när det är glitter, men den ser alltså ut så här på insidan. Ja, ah, det är en glittermascara. That's weird. Det brukar vara en eyeliner och mascara tub. Men jag antar att man kan ha den i brynen och så. Jag är övertygad om att du kan ha den. Jag kan inte se någon text på den här. För att göra eyeliner som en pensel. Men det är alltså ett flytande mascara glitter helt enkelt. Love that for us. Fem olika produkter i fem olika looker hittills. Det tar vi definitivt som en vinst. Sex. We got lip gloss. Vi har mer lip gloss och det här är genomskinligt med lite, är det guldskimmer? Eller mixat skimmer är det kanske lite olika. Ni ser skillnaden här ju att den ena är betydligt mer transparent, medan den här är mer skimrig. Alltså såna här i handväskan är en dröm. Och de är, formulan är jättetrevlig, jag har testat dem förut, jag är övertygad om att det är samma. Så, I love that. Lucka nummer 7, åh! Nej! This is for me, look!
Kolla! Det här är ett glitter igen, ett pressat glitter. Och det står bara eyeshadow. Den här ska jag ha kvar så jag petar i den. Åh, gud! Kolla! Nej, jag dör. 100% going on my eyes snart. Alltså, shit vad fin. Det här kommer ju att bli glitter överallt. Gud vad roligt. Älskar. Okej, okay, I'm very excited. Det här är ju samba. Men i olika färger. Alltså, 10 out of 10. 10 out of 10. I love it. Åh, vad är nummer 8? Varför är jag alltid blind när jag öppnar de här videorna? Där. Lucka nummer 8, lip balm. Det här är den minsta lilla lip balmet. Det här är peach lip balm. Luktar du också då? Den är plomberad så jag känner ingenting. Men det står i alla fall peach lip balm. Och älskar läppbalsam. Den här är väldigt liten. But still cute. Som sagt, det här är en väldigt billig kalender. Så, ja. 9, så har vi fått en glitter eyeliner. Här har ni då de här. Så det kommer med en liten, liten eyelinerpensel. Och det här är geni. Geni, geni, geni. För att ärligt talat, en glitter eyeliner. Jag har jättemånga som tar jättemycket plats och jag älskar dem. Men jag kan inte använda, eller jag kan använda dem varje dag. Men jag använder dem inte varje dag. Utan det är oftast på små ytor, ganska sporadiskt. Och de här håller liksom till det, det räcker. De här sitter jättebra, fantastiskt. Jag har säkert 8 eller 10 såna här från kalendrar. Och jag har köpt några från lite så här set och så. Super, super fina verkligen. Very happy. 10. Lipstick, jag tror att det är rött. We got, nej, we got a fuchsia. I love fuchsia. Det här är en ganska skrikig rosa. Eller hallonfärgad. Kalla det vad du vill. Och som sagt, den här storleken är fenomenal på läppstift. Ärligt talat. Det kan ju inte bara vara jag som liksom inte går igenom fullstorlekar på läppstift. Vem gör det? Är det ens lagligt? Kanske. Jag tror att man är en av två personer. Antingen så gör du aldrig det eller så gör du alltid det. Man tar alltid slut på det eller aldrig. Läppstift är liksom en sån här grej. Jag gillar att byta alldeles, alldeles för mycket. Över den så har vi lucka nummer 11. We got more glitter. Och det här står igen då, mascara. Och jag vet inte riktigt vad tanken är då, att det ska vara mascara med glitter. Men jag tänker typ i bryn och sånt, vet jag, har varit trendigt typ nu med på nyårsfester och så, vet, sådär. Så I'm not mad about it, men ärligt talat så tror jag att jag skulle ta det på en pensel, vilket jag ofta gör ändå. Alltså typ någonting, ja men du vet, något sånt här, nu är den här spretig för den har stått utan att bli blöt, men liksom för att måla på själv. Och det funkar jättebra. Jag vet bara inte, ja, lite malplacerat eller? 12. Vi got eyeshadow eller rouge. Det här är blusher. Superfin, och vet ni vad, jag tror att de här är... Åh, nu sprack den här. Okej, var lite mer försiktiga när ni använder våld, hörni. Men det här är alltså, åh. Det här är alltså, man kan plocka ur de här och jag antar då att de är magnetiska. Nu spräckte jag den där, men jag har inte pillat på den så jag kommer nog ge bort den ändå. Men det här är alltså en blusher. I like that. 13. Jag ger upp nu och håller den upp den. Vad har vi här då? I 13 så har vi ett lipgloss. Och det här är en rollerball eller? Ja! Det gillar jag. Det tycker jag. Jag har använt den här otroligt mycket. Den står också här framme. Ni har kanske sett en video. Nej, det var inte den. Nej, jag tog fel. Den här rollerballen är från Colourpop. Det är... jag gjorde en video för ett tag sedan. Med Colourpop och Powerpuff-pinglarna. Man måste hålla den åt rätt håll så att det är något gloss här nere givetvis. Annars så kommer det inte komma något på läpparna. Den här stod åt fel håll. Och den här är helt magisk, doftar helt gott. Och ger en jätte, jättefin glossy gloss. Och I like that, den här skulle jag lätt kunna tänka mig. Antagligen, vet du vad, jag tror att jag slänger den här i min handväska direkt. Väldigt smidigt när man är iväg. Mycket gloss. Okej, okay, vad var vi ens på för siffra? 14 tror jag. Vi har ett till blush stick, tror jag det här är. Ni är det, det är alltså ett krämblush i en skimrig, ja, det ser ut som färgen ifrån NARS Orgasm. Alltså en peachig med guld skimmer i sig. Very nicely, älskar krämprodukter, de här är nog i full storlek liksom. Det gillar man ju, men som sagt, väldigt billig kalender, jätteroligt. I lucka nummer 15 så har vi mer
Lip Gloss. Det är ett peachigt, ljust, rosa, peach, varmt, någonting gloss. Var det där 15? Jag har släppt bort lappen och slängde iväg den åt Fonders. I don't know. Jag tror att det där var 15. Ja, vi säger så. 16, vi har mer glitter. Och det är glitterskugga i guld. Det här är typ det bästa. Antingen köper ni den här och bryter upp med flera kompisar, typ om ni ska ha glitter typ på jul och nyår och sånt. Men det här är så jävla gold. En, alltså för 299 kronor kan ni inte ens köpa Pixies 4 pan glitter. Och det är det många som köper nu vid jul och nyår. Förståeligt, för de är jättebra, men de här är minst lika bra. Och ärligt talat, så jävla fina färger. Det här är ju magi. Really good. 17. Vi har ett till Copenhagen Lip Balm. Som sagt, det är de minsta läppbalsamen jag har sett i hela mitt liv. Men det är väl ganska behändigt i och för sig. Men vi har alltså peachy och coconut. Jag behöver ju inte köpa sönder era öron i onödan, men ja. 18. We got a brow gel. Eyebrow gel. Genomskinlig bryngelé som ska hålla brynen på plats. Superbra. Det är en sån här grej som jag tror att de flesta använder. So, I like that for us. Det var alltså nummer 18. Brow gel. 19. Där har vi lip gloss. Det är mycket lip gloss. I en röd färg. Superfin färg. Den här över typ den fusion innan. Ooh! Sexy, sexy. 20. Där har vi mer en skimrig. Är det här highlighter eller? Yes. Det här är en skimlig skugga eller en väldigt peachig, eller champagne peach highlighter. Det här skulle vara en perfekt highlighter på mig. Och jag vet att de här brukar vara otroligt intensiva. Så jättefint och älskar storleken. Alltså jag vet att jag har en annan situation än många andra där man, där jag har så mycket smink. Men jag älskar ju mindre och smidigare förpackningar det är, desto bättre. Super nice, 21, where you at? Vi har ett till roller lip gloss. Och jag vet inte vad skillnaden på de här är. Luktar i alla fall vansinnigt gott. Doftade det andra någonting? Luktar jättegott. Det är i alla fall en som är lite mer rosa tint och en lite mer peach. Eller talat så tror jag inte man kommer se så jättestor skillnad på läpparna, men that's fine. 22. En till glitterskugga. Man måste älska glitter för den här. Det är mer glitter än vad det brukar, eller? Jag vet att det brukar vara ganska mycket, men I'm excited. Typ en mer, lite mer dämpad röd glitter typ. Roströd glitter. Fenomenalt fin. Om man vill ha lite mer diskret liksom. 23, där har vi ett till rött läppstift. Och det är en lite mörkare röd än en true red. Typ en cherry color eller så. Superfin. Och så sista luckan då, 24 eller? Vart är det då? Där. I lucka nummer 24 så har vi en sparkly någonting, jag vet inte om det är gloss eller eyeliner. Det är en glittrig eyeliner och den här typ av eyeliner, eller det här är en typ av favoritfärg i eyelinerväg för mig. För att den passar till allting. Den har ljust skimmer i alla möjliga färger som passar till alla ögonsminkningar typ. Så det är det i kalendern hörni. Jag tror att jag har öppnat alla. Jag tror inte att jag har missat någon. Supertrevlig kalender tycker jag. Man måste som sagt älska glitter för att den verkligen ska bli värt det. Men den är otroligt billig. Jag tror att det är otroligt många yngre som skulle älska att få den här. Perfekt present till era kusiner, barn. Alltså sånt här, du vet, när man vill ha någonting med sig. Men det behöver inte vara någonting enormt. Så tycker jag att 300 kronor är ganska lagom. Så jättekul. Och som sagt, glöm inte bort att ni kan vinna er egen sån här på kanalen. Och ja, tack för att ni kikade på dagens video helt enkelt. Ha en fantastisk dag. Och sen syns vi igen. I min nästa video.